Så, då står vi här med Nils Gran då. Och nyss tackar jag till spel även kommande säsong. Och vi börjar väl med den klassiska frågan, hur känns det? Jo, det känns bra. Mm. Roligt att komma igång, men ja, träningsförhållandena kan vara bättre. Ja. Tält. Ja, precis. Vad var det som fick dig att välja just spel i Kramfors för säsongen 2014? Ja, det är väl ingen hemlighet att Frånne ville att jag skulle spela där. Men det är som vanligt. Någonstans tycker jag att Kramfors har blivit det här kompisgänget man kan träffa på stan. Ja, det är mer spelare från trakten. Mm. Och så plus det här med vad vi var med i fjol och åkte ur. Men en rejäl satsning som tar oss tillbaka och är med på den resan. Ja, men absolut. Hur tycker du att träningen har känts så här långt då? Under första säsongen? Vi är ju tidigt in i säsongen, men... Det har varit, känns bra. Bra fart. Lite... Mycket surr, men det är väl för att Janne är ny då. Det blir lite långa pauser, men det, det är väl för att vi ska träna in hans sätt att spela fotboll. Mm. Så att vi alla lär oss om grunden. Annars känns det bra. Det är bra med folk, bra fart. Det enda vi vill ha är bättre träningsförhållanden. Oh. Vi väntar på konstigt bra. Ja, men precis. Avslutningsvis, vad tycker du kan ha för förväntningar på Kramfors-alliansen anno 2014? Oh, ja, att vi ska med och slå sig toppen, det är ju ett måste. Mm. Det finns inget annat. Sen, det är vissa lag som har värvat runt omkring, men nej, vi ska förvänta oss att Kramfors är med och slåss om serieseger. Det låter härligt. Då får vi tacka så mycket.